nu får jag inte glömma att köpa jordgubbar. Det måste jag komma ihåg alltså. Men kolla. Är det Gullbritt? Va? Gullbritt? Gullbritt? Nej men hej! Hej Anna! Vad kul att se dig! Det var jättelänge sedan. Vad gör du nu för tiden då? Jag har gått bibelskola i 3 år på Arken. Bibelskola? Ja. Va? Vad är det då? Jo, de har en bibelskola på Arken som heter Jesus helar och upprättar. Och den tänkte jag, där måste jag gå. Okej. Ja. Jesus helar och upprättar. Ja. Ja. Varför heter den så? Jo, därför det är precis vad han gör. Så under första året jag gick där så gick jag på något som heter upprättelselinjen. Och där fick jag sitta och bara ta emot helande och upprättelse under 1 år. Och det var fantastiskt. Okej. Okay. Du kände att du fick någonting? Ja. Ja. Och det behövdes verkligen. Man kan tycka att man inte behöver det, men man behöver sitta 1 år och bara ta emot. Men varför gick du 3 år? Räckte det inte med 1 år? Men det var så här att jag kände sen att jag ville gå vidare och ta den här. Det finns en linje som heter träningslinjen. Och där får man liksom träna sig och bli ledare och vara med och be för andra människor. Man får pröva sig fram och man får pröva i 1:an där att det är både praktik och det är teori som går hand i hand. Okay. Och den här praktiken, den får man göra i bönerummen när man ber för människor. Mm-hmm. Men det lät ju coolt. Va? Ja, det är jättehärligt. Ja. Och sen får man också jättebra ämnen där man läser då. Bland annat man och kvinna och personlighetens upprättelse och själens helande bland annat. Jaha, det kunde jag inte tro. Ja, så det var första året. Ja. Men alltså, känns det som att det var värt det? Att du var nöjd med det? Ja, men absolut. Jag var så sugen på att gå andra året också, så det gjorde jag. Ja. Då gick jag på någonting som heter 2:an då. Och då får man pröva ännu mer att gå in i ledarrollen. Att du leder samtal i bönerummen och du får bli ledare för en bönegrupp och också assistent. Man får träna sig att predika. Man får göra lite olika saker. Så fördjupning i de här olika ämnena vi läser också. Mm. Vilket har varit helt fantastiskt. Mm. Man känner att man fick växa i en lagom snabb takt tillsammans med ämnena så att säga. Men du, tredje året då? Vad gjorde tredje du då? Tredje året har jag inte gått än. Nähe. Utan jag har det framför mig så småningom. Okej, okay, så du ska gå ett år till? Ja, någon gång i framtiden kan det bli så. Ja. Men inte just nu. Jaha, men vad häftigt. Ja, så det var roligt. Ja, det verkligen tror jag. Verkligen kul. Men du, det var jättekul att se det. Ja, alltså, jag kan bara rekommendera om du känner för det så. Okej, okay, ja, men jag kan. Kan man läsa om det någonstans? Ja, du kan gå in på www.arken.org och gå in där och leta dig fram till utbildning. Där finns allting om bibelskolan. Okay. Även ansökningshandlingar och de kan man skriva ut hemma. Mm. Jag ska kolla på det då. Men nu måste jag gå och köpa jordgubbar. Ja, men gör det innan de tar slut. Ja, ha det så bra. Det var jättekul att se det. Ja, hej då.